Okej, kör, är du redo? Ja. Yes. Din mest underskattade låt? Burning Alive. Din största hit? Min kärlek. Vilken låt önskar du vara din? Jättemånga. Men jag tar den som dyker upp i huvudet, det är Because You Loved Me med Celine Dion. Din största spelning? Jamen, det är klart att det var coolt att stå på Eurovision-scenen med Antik, men det var lika coolt att stå på Maximteatern med Shirley Clamp. Det sjukaste du varit med i det här. Ja, men det var ju rätt sjukt när jag fick mima till Christer Björkmans röst på Pride, La Vie. Det var inte så kul faktiskt. Vi är inte lik klang. Hej, det är jag som är Shirley Clamp och jag är gäst hos Fredrik i podden Hitfabriken. Och du hittar avsnitt på Spotify, Acast och iTunes.